Det var ju med mot området för sjukhet av bara. Men klart det. Bara. Så bara jag har en halvbild kyl. Jag har en jäkig magle. Då har jag en kram magle. Det är en jäkla bra. Det är en jäkla. Det var här i bara. Det är lite svårare. Det går ju också. Att bara ha pojja. Det är ju inte en maura. Jag kan bara få i. Det var bara kul att det var av det. Men jag hade ju bara, oj kul att jag kunde vara där. Man körde bara i pappa som var. Jag tänkte att man kunde vara där bara i pappa. Och det är det kallt i hittarna. Och det är ju.